10月21日，瑞典国会前多个团体的抗共集会上，各党派国会议员到场声援，批评中共迫害人权，揭露中共对世界的渗透和威胁，同时宣告自由社会已经开始联合起来实施制裁。Jag är också väldigt glad för att så många riksdagspartier deltar, i stort sett alla riksdagspartier har varit här idag och talat. Jag tycker det är så fint att vi kan gå samman och enas runt att de mänskliga rättigheterna är så otroligt viktiga att försvara. Jag tror att vi måste ta till kraftfullare verktyg i framtiden och där är ekonomiska sanktioner ett sådant kraftfullt verktyg. Vi behöver också via EU göra sanktioner, införa sanktioner mot ledande kinesiska företrädare. Det har visat sig att det där biter hårdare än man tror. Men vi måste också få med oss alla länder i EU om detta. För kom ihåg att kinesiska regimen har även gått in och sockrat bud om investeringar i vissa EU-länder som inte mår bra efter de olika finanskriserna. Så att vi har ett problem även inom EU att Kina agerar på ett sätt för att splittra även den europeiska unionen. 对华政策跨国议会联盟的发起人之一表示，瑞典拒绝华为 5G 只是政府清除中共渗透的政策之一。Interparliamentary Alliance on China. Och det är ett samarbete mellan en massa politiker runt om i världen som alla är väldigt oroade över utvecklingen i Kina och hur Kinas kommunistparti agerar i världen. Vi måste agera i allians i Europa och runt om i världen för att kunna möta det hot som Kinas kommunistparti utgör idag. Till exempel nu så har Huawei, de får inte, deras teknik kan inte användas i våra nya 5G-nät och det är bra tycker jag. 新唐瑞典记者站采访报道。